Tjena hörni, Dune här och välkomna tillbaka till en ny Roblox-video här på kanalen. Halloween må vara över, men uppdateringen i Murder Mystery 2 är inte riktigt över, för portalen öppnar om 2 minuter här i spelet och jag tänkte att vi ska kolla in på det i dagens video, så låt oss sätta igång! Okej, så det här var ju en portal som skulle komma i oktober, vad jag förstod, men jag kanske hade fel, eller så blev den försenad. Men den ska i alla fall öppna här, som ni ser, det är en liten timer här på. Om 1 minut och 55 sekunder så öppnar den här portalen upp. Och jag vet inte vad som kommer hända där inne, om det är en värld, eller om det är någon bana, eller om det är någon utmaning, eller om det är... Alltså det kan vara vad som helst bakom det här. Så vi ska stå här och vänta lite stund, och sen... Och vänta, om vi tar en foto, självklart kan vi göra det. Och sen ska vi gå in där i portalen och kolla in på vad som finns där inne. Sådär, okej, inga problem. Okej, nu måste jag snabbt springa tillbaka här, för timern är strax öppen här. 48 sekunder, okej. Ska jag stå på baksidan eller framsidan? Alltså, jag förväntade mig inte att det skulle vara så mycket folk som stod och vänta. Men de verkar ha pausat spelet i alla fall, för det är ingen som startar just nu och det är ingen spectator heller. Precis, så det ska bli spännande vad som kommer hända. Okej hörni, är ni redo? Den öppnar om, nu ska vi se, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, och... Okej, det bara, okej. Oh, en liten cutscene. Spännande, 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 öppna portalen. Kom igen. Wow. Okej. Schysst, det är en lila portal. Part 2 är det, så det är liksom fortsättningen av Halloween-uppdateringen antar jag. Det blir lite så här efterfirande. Vi sugs in! Wow! Nej, vad coolt! Okej. Det här är unikt. Jag vet inte om Murder Mystery 2 har gjort något liknande tidigare, men jag har i alla fall inte sett något sånt här. Wow. Jag undrar om vi hamnar på en ny bana eller om så här, det är en ny lobby eller alltså det kan ju vara vad som helst. Jag är spänd på att se vad som händer här. Okej, vi laddar in. Det är klart att den bytte server, så det är förmodligen en uppdatering av spelet helt liksom. Så det är inget nytt spel eller så, utan det är fortfarande här i. Och vi får väl se alldeles strax här vart vi har hamnat. Jag vet inte. Det blir spännande. Murder Mystery 2 Scary Mode. Vänta lite nu hörni. Det är supertjock dimma, vi är liksom mitt i mörkret. Och här ska tydligen vara det läskiga spelläget, okej! Spännande, vänta, om vi kollar portalen nu, är det tillbaka till vanliga världen? Och nej, du är fast! Hitta nycklarna och fly innan mördaren hittar dig! What? Så det är som... Här behöver vi en hammare, det är som Piggy! Plus Murder Mystery 2, The Murder Has Awoken! Vänta! Oh, herregud! Och vänta, vi kan öppna dörren! Hörrni, det är Piggy i Murder Mystery 2, what? Vänta lite, är banan också baserad på Piggy? Alltså det här är helt sjukt. Det här förväntade mig inte. Okej, vi öppnar upp en dörr här. Oh, tjenare. Välkommen in, här behöver vi en bok. Och du har radar nyckeln, vänta, vi måste hitta radar dörren. Och inte den här borta. Du, följ med mig. Oh, vänta. Jag hörde mördaren. Men gud vad coolt! Nej! Mördaren bara ploppar fram från mörkret. Alltså, gud vad coolt det är. Vänta, jag måste bara dubbelkolla. Är det tillbaka till, ja det är så här vanliga spelet. Så om man går in i portalen, då kommer man tillbaka till vanliga Murder Mystery 2. Men alltså, hur coolt är inte det här? Victory! Så mördaren vann den första rundan. Ja, vi försöker igen. Så vi måste hitta... Oh, vänta. Den byter dörrar, så det är lite random sådär. Okej, här har vi... Vänta. Här har vi blå nyckeln för det första. Kom igen, plocka upp så. Och sen där behöver vi orange. Röda nyckeln, gröna nyckeln. Okej, det var många nycklar här. Jag sitter... Ja, oh! Okej, det var ett husdjur, va? Okej, bra. Jag tar bara med mig den nyckeln jag hittade liksom först. Och så får vi använda den så fort vi kan. Det var så här uppe, eller hur? Blå nyckeln, där är gul. Där är mörkblå. Vi knoppar ner här. Vart är den ljusblå? Turkosblå, vart är den? Men alltså vilken atmosfär det är här. Alltså det är verkligen kolsvart här inne.
Man hör liksom bara jag tar gröna istället. Man hör bara liksom skräckljudet från den där clownen när han springer fram till honom. Åh herregud. Vart är nyckeln? Den röda ska vara där. Och den orange ska vara där. Men det är inte någon av dem jag har. Oh, hallå. Hallå på er. Ja, ni hänger här. Här har vi den gröna. Okej, bra. Då kan vi gå in här. Var har vi? Den gula nyckeln. Den har jag koll på. Den ska vara där nere. Och sen har vi, okej, det är bara lite rum och så. Schyssta grejer. Det är en väldigt fin bana. Jag vet inte om det här är en ny bana eller inte. Men ni som har koll får jättegärna skriva i kommentarerna ifall den här finns som en vanlig nivå också. Eller om det här är en helt ny nivå bara för det här. För det är det jag är. Här! Förlåt, jag blev så där. Där har vi den. Okej, vänta. Clownen. Bra, vi går in här. Röda nyckeln. Yes. Den behöver vi där nere. Nu börjar allt komma ihop liksom som det ska. Åh, där borta var clownen. Oj. Jag blir så rädd, förlåt. Okej, vänta åt det här hållet. Här borta. Det är bra att, det verkar klart att så här, mörkret är för både spelare och clownen. För clownen är en spelare vad jag förstår. Hammare. Yes, den har jag också koll på. Så clownen ser inte mig långt ifrån liksom, utan det är säkert. Men då kan vi gå ner här och slå bort det här. Och gå ner i källaren. Det är det man inte brukar göra, eller inte ska göra i skräckfilmer. Jag menar, det är här det mesta händer. Åh, man kan hitta liva nyckeln till pistolerna. Är det det man ska göra? Det är så att hitta nycklarna och fly. Men det kanske är så att man ska hitta nycklarna och hämta pistolen och skjuta mördaren. Det kanske är så det ska gå till. Så här borta har vi den orangea. Vi öppnar upp här. Schysst, blå nyckeln. Den tror jag också är här nere, va? Eller har jag att ta bort mig nu? I värsta fall får vi gå upp och kolla. Varför har jag clownen? Vart är clownen? Är clownen ovanför oss? Åh, nej. Kom igen. Oh, trappa upp. Nej, okej, där kan vi inte gå. Jag tror att clownen är här borta, eller? Wow! Vad hände? Nej! Vi håller på att fly! Varför dog jag? Vad gjorde jag för fel? Wow! Vänta, vi mördar den här rundan! Vänta, kan vi inte ta den här personen? Åh, 17! Okej, men jag är en stor clown! Hur gör jag då? Varför blir ingen tagen av mig? Jag är bara en stor och läskig clown. Men min kniv funkar inte. Det är ju värdelöst om inte den funkar. Jag kan inte kasta kniven heller. Men okej. Vi måste bara hitta alla spelare. Kan vi stänga dörren? Ja, okej. Vi kan stänga dörrarna. Men det funkar inte ens. Vad gör jag fel? Är det någon knapp jag måste trycka på? Eller det står att jag inte ska låta någon fly. Vilket jag förstår. Men jag kan inte stoppa dem om jag inte ens kan så här. Oh, mördaren Dino! Halli hallå! Är det någon hemma? Här ligger nyckel. Mm. Jag fick inte ta någon! Alltså, då kommer ju fly! Min kniv funkar ju inte. Den är helt paj. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag kommer förlora. Ja, alltså det funkar ju inte. Jag klickar och har mig. Det finns inget som händer. Ja, jag är en ledsen clown. Jag misslyckats som en mördarclown. Jag gissar att det här inte var ett yrke för mig, nej. Jag sätter mig här och tar en kopp te istället. Men det är trevligt ändå. Det får man njuta av. Jag tänker väl att jag måste säga så här dock, att det här hade ju passat otroligt mycket bättre under oktober. Däremot så tycker jag ändå att lite skräckspel och så liknande, det passar bra året om ändå. Så jag tycker ändå att det här är en kul uppdatering. Och jag skulle tipsa om att kolla in på det medan ni kan, för jag vet inte hur länge det här kommer räcka liksom. Men jag förmodar inte mycket längre än november. Något sådär. Eller så finns det här för alltid nu. Det kanske också gör. Det hade varit trevligt faktiskt om de behöll det här. Och la till fler banor eller så kanske det blir en story över det här också. Men ja, jag tycker att det är nice. Det är bara det att jag har något problem här. Jag kan inte använda min kniv. Den funkar inte. Tredje rundan som överlever idag. Tredje gången gilt skulle jag vilja säga. Det verkar som att det var en bugg tidigare. Det var därför vi inte kunde riktigt göra något eller som mördare då. För nu ser ni att Joine är tillbaka. Och här ligger röda nyckeln, kom igen. Så, för de startade faktiskt om serverna. Så jag gissar att det var något fel i första versionen liksom när det först laddade. Så nu borde vi kunna klara det här. Och, åh nej, mördaren vild och fri.
Och det känns inte så bra. Nu lämnade jag ju den grönda där uppe. Och så hittade jag den efteråt. Okej. Där har vi den. Bra. Jag vet inte vart mördaren är nu. Så jag är lite rädd. Men låt oss att han är här nere någonstans. Vart var den gröna dörren nu då? Jag gick förbi den någonstans. Här. Vänta. Tusan. Vänta, kan du öppna upp den här? Ja. Då borde den gröna vara här. Så. Två flugor, en smäll där. Det hänger björn från taket. Det är absolut inte ett dåligt tecken alls. Absolut inte. Nej. Vart är alla nycklar nu då? Oj. Jag tror att det ligger saker här borta, men mördaren är här borta. Oj. Vi hoppar ner. Vi ska se här. Vi smyger in här. Okej, ja, där hade vi den. Blå nyckeln. Finns det någon dörr till det här stället? Där är lila nyckeln också. Vänta, den lila nyckeln är till det här rummet. Då tar vi inte den nyckeln, eller hur? Det är väl smartare. Låt den ligga kvar helt enkelt. Okej, så jag tror att det här ska ner. Och jag vet inte. Där skulle den vara. Tusan också. Jag vet inte vart clownen står och vaktar nu. Men förmodligen i närheten. Orangea. Bra. Den tar vi och bär ner. Oj. Här stod du och chillade. Okej, vi tar och öppnar upp här. Hammaren. Tack så mycket. Ja, det verkar som att den här personen upphåller clownen just nu. Det är ju otroligt bra. För nu kan vi gå ner i källaren. Kolla in där. Hoppas att det finns något bra här. Och så kanske vi kan fly. Och äntligen överleva. Nej, jag blev tagen! Genom dörren också. Jag sprang igenom den så bara boom. Alltså det här var ju jättesvårt. Men vi kör en sista runda. Och så hoppas jag att vi lyckas. Den här rundan går det faktiskt bättre hörni. Jag hittade precis boken som är till studierummet här borta. Kolla. Här. Så jag sätter in den där. Så öppnas en hemlig gång. All right. Och den här går vart någonstans? Upp till vinden. Ja, och här är en ljusblå. Den vet jag exakt var den ska vara. Den ska vara i källaren. Men alltså, kolla in. Nu kan vi ploppa ner här. Okej, grymt. Okej, där är mördaren. Jag ska försiktigt smyga in i källaren. Okej, här borta har vi en blå dörr. Det är den här. Kolla. Bam! Så har vi pistoler. Om vi då skjuter... Jag är ledsen, clownen. Polisen är på väg, men jag blev skjuten precis. Vänta, va? Så där ska man fly helt enkelt. Jag tror att någon råkar skjuta mig. Eller att det var för att jag sköt clownen så förlorade jag. Jag gjorde fel. Det är innocence have escaped. Vi vann i alla fall. Jag råkade göra fel där i slutet. Wow. Hörrni. Det här är alltså part 2 av Murder Mystery Halloween-uppdateringen. Jag hoppas att ni tyckte om dagens video här på det här spelet. Gjorde ni det så får ni jättegärna ta och lämna en like nedanför. Och har ni inte redan gjort det så får ni som vanligt jättegärna ta och prenumerera på kanalen. Samt på ringklockan så missar ni inte några mer framtida videos. Ta hand om er nu, så hörs vi imorgon i nästa video. Hejdå! Woo!